Välkomna ska ni vara till ett samtal om bönder som arbetar småskaligt. De har större betydelse för klimatet än man tror och kan till och med faktiskt kallas för klimathjältar. Men hur då? Vilken betydelse kan de här småböndernas arbete ha gentemot storskaliga utsläpp som påverkar vårt klimat och matproduktionen som vi behöver ha ännu mer av idag? Småbönder, de lever ju under väldigt hård press och det ser vi ju idag med klimatförändringarna att de har ju fightats med regn som kommer vid fel tidpunkter, allvarlig torka och högre temperaturer. Bönder som odlar småskaligt, det låter ju som en liten grupp som är ganska marginella, men det är ju inte det, för det är ju 80% av världens jordbruk räknas ju som småskaliga. Alltså de som odlar på en yta mindre, eller ungefär som en och en halv fotbollsplan, för att kunna liksom bygga en bild av hur stora det är. Och just nu så lever vi ju som vi alla vet under väldigt svåra förhållanden vad gäller just det här med maten ska räcka till alla. 800 miljoner människor går hungriga idag. Det är alltså var tionde person i världen som är hungriga. När världens befolkning ökar och livsmedelsproduktionen hotas av klimatkris och konflikter, hur kan då småskaliga jordbruk visa vägen och hur kan de vara klimathjältar? Idag så har jag med mig två experter som ska förklara hur det här kan hänga ihop. Och det är så välkommen Matilda Palm som är rådgivare för miljö, klimat och agroforestry på Viskogen och som har forskat om just agroforestry på Göteborgs universitet och Chalmers. Men kan du först säga, vad är agroforestry? Ja, agroforestry är ett odlingssystem där man kombinerar vanliga grödor som majs eller ris till exempel med träd eller buskar. Så ett kombinationsjordbruk. Och välkommen Elisabeth Simmelton som är specialist på lantbruk och livsmedelsförsörjningsfrågor som jobbar på biståndsmyndighetens sida och har forskat och arbetat internationellt med de här frågorna i 25 års tid och framförallt i Sydostasien. Välkomna. Tack. Vi pratar ofta om att klimatförändringarna drivs av utsläpp från både industri och bilar och flyg och annat. Men jordbruket har ju också faktiskt en roll i det här med utsläpp och vara lite grann av miljö, eller ganska mycket miljöbov. Kan ni berätta mer om det? Ja, precis så är det ju. Att jordbruken har en jättestor inverkan på klimatet. Och man brukar säga att ungefär 22% av de globala utsläppen kommer från jordbruk eller annan markanvändning. Och det är ju väldigt stor del. Ett exempel som man ofta hör talas om är ju avskogningen. Alltså där man skövlar existerande skog för att röja mark till ny jordbruksmark. Men även konstgödsel har en stor påverkan på klimatet när det gäller jordbruket. Men jordbruket påverkar inte bara klimatet utan också den biologiska mångfalden. Och där är avskogningen också såklart en väldigt stor del, men även bekämpningsmedel eller den här typen av jordbruk där man bara odlar en sak. Alltså stora ytor där man odlar en produkt, en gröda, blir som en slags biologisk öken. Ja, och sen så påverkas jordbrukarna också av klimatet. Och nu har vi sett i Indien och i Indien upp till 50 grader. Normalt så trivs de flesta växter mellan 25 och 30 grader. Så det här är ju en stor skillnad då, att försöka anpassa sig till 50 grader på väldigt kort tid är väldigt svårt. Och precis som vi blir törstiga när det är varmt så blir också växter väldigt törstiga. Om det är 50 grader så kommer såklart behovet av vattenförsörjning inom jordbruk också att öka väldigt kraftigt. Och samtidigt så är det också svårt när regnet blir mer föränderligt. Just nu ligger en tredjedel av Pakistan under vatten samtidigt som stora floder i Kina har torkat ut. Och Afrikas horn inte har sett vatten och regn på flera säsonger. Så man kan också fråga sig här om vi odlar rätt grödor på rätt plats. Men hur ska man då kunna säga att bönder är, alltså som är odlar småskaligt, att de är klimathjältar? Alltså hur då? Hur hänger det ihop? Jo, men även om jordbruket har en enorm negativ effekt på klimatet så har de ju också, det finns också en enorm potential i jordbruket att påverka klimatet positivt. Allt som växer binder in koldioxid från atmosfären,
både i biomassa, alltså i träden eller växterna, men också i jorden. Och genom att spegla naturen i jordbruket så kan man öka de här positiva effekterna från jordbruket. Och vi på Viskogen, vi jobbar med den här metoden agroforestry, där man kombinerar årsgrödor som majs och ris med mer perenna grödor som träd och buskar. Och då jobbar man i en slags 3D-odlingssystem, att man försöker maximera ytan. Man jobbar under marken med rotfrukter, man jobbar över marken med majs till exempel, men också med fruktträd eller med klängväxter som vanilj eller svartpeppar till exempel. Och när man speglar naturen så skapar man också ett naturligt återflöde av näringsämnen till marken. Och med mer näring i marken så får vi större skördar och mer inkomster till bönderna. Man kan också minska på konstgödsel, såklart. Men i och med att man kombinerar grödorna med träden så skapas också naturliga vindskydd. Man ger skugga till människor som jobbar på åkrarna. Och man kan binda vatten eller spara vatten. Och särskilt viktigt är det i områden som är utsatta för torka. Och här på skärmen bakom visar vi ett skogsjordbruk i Kenya. En bonde som jobbar tillsammans med Viskogen, Celestin. Och hon har skapat sitt jordbruk från en ganska traditionell jordbruksmark med en gröda till ett väldigt levande system som är väldigt klimatsmart. Och som Celestin håller på med här, hur man odlar, och som Matilda också säger om hur man odlar, spelar ju oerhört stor roll, men också vad vi odlar. Och småskaligt jordbruk som inte är så beroende av specialiserade maskiner och utrustning kan ju lättare ställa om när det behövs och diversifiera grödor, odla flera, sprida ut sin odlingssäsong över året så att man inte skördar allting på samma tid. Och det gör dem också mindre känsliga om det händer någonting. Vi har sett många exempel under pandemin till exempel där småskaliga jordbruk har lyckats ställa om och anpassa sina skördar till behoven som fanns lokalt när marknaderna stängdes. Ukraina-krisen nu, den visar ju också på att det är väldigt viktigt att minska beroende av konstgödsel, så som Matilda har berättat redan här. Och sen så kan man använda lättare också då lokala arter och växter som är kanske bättre anpassade för det lokala klimatet, kanske inte är lika produktiva, men man minskar också förlusten och risken för att förlora skördar istället. Och då kan jordbrukare ha sina egna fröbanker och byta utsäde och frön med varandra så att de också då kan snabbt växla om det behövs. Man behöver inte vänta på att skörden ska komma för att få pengar och inkomst och köpa nästa utsäde till exempel. Man kan snabbt ställa om det. Så jag tänkte, det här visar också på att det är viktigt att bevara lokal kunskap om hur man odlar, så som Celestin håller på med här, och att bevara gamla frön till exempel. Ja, det låter ju väldigt klokt att göra på det sättet, att man använder gammal kunskap som förut kanske har varit lite grann att man har lämnat, men nu i alla fall börjat med igen. Men samtidigt så har vi ju nya utmaningar som ju faktiskt man aldrig har sett förut på grund av de här klimatförändringarna som ju är väldigt, väldigt allvarliga. Hur kan man göra det? Hur kan man kombinera det här, det tidigare med det här nya som kanske måste vara mycket mer innovativt? Hur kan man lösa det? Ja, men jag tänker att man behöver både gammal lokal kunskap och innovationer. Det ena utesluter inte det andra. Och någonting som är väldigt högt uppe på agendorna just nu är med hjälp av digitalisering på till exempel våra mobiltelefoner som många bönder ute i världen också har numera. Så kan man få en väderprognos som är väldigt specifik för det område där man bor och ger väldigt detaljerad information. Och då kan man till exempel planera när man ska så, man kan planera bättre när man ska skörda, och man kan framförallt planera så att när man ska gödsla åken att man inte gör det precis när regnet kommer, för då rinner gödseln iväg, och på det sättet så spar naturligtvis bonden tid, också pengar, och vi spar på miljö. Och det andra som jag skulle vilja säga här är att vi kan minska på svinn. Här i Sverige så försvinner ungefär en tredjedel mellan affären och våra sopkorgar kanske av att vi slänger mat.
Men innan dess så har redan en tredjedel av skörden försvunnit på åkern av skadeinsekter eller dåligt väder och även dåliga lager som kanske inte håller torrt eller som det regnar in i eller och så möglar säden då. Och det här finns det många spännande innovationer. Ett annat exempel från Kenya är där man kan hyra mobila kylrum som drivs på solceller och så cyklar man omkring med dem som en liten cykeltaxi och så kan bonden hyra ett rum i det här kylrummet för att frakta kanske sitt kött eller någonting annat till marknaden så att det inte förstörs på vägen dit. Jag tänker det är två exempel. Matilda har kanske fler. Ja, alltså jag är ju såklart jätteglad och vi i skogen är ju jätteglad att de här traditionella metoderna som agroforestry dyker upp igen på den politiska agendan, för det har de verkligen gjort. Och vi i skogen jobbar med då utöver träning i agroforestry och hållbara jordbruksmetoder liksom för att skapa en sån här klimatsmart odling. Så jobbar vi också med att förädling av produkter, alltså att bonden inte ska sälja den första produkten de får fram utan att man har jobbat vidare så att man kan få mer betalt för sin produkt. Vi jobbar också med spar- och lånegrupper till bönderna så att man kan skapa ett företagande och jobba långsiktigt. Ett annat spännande exempel på projekt som vi jobbar med är tillsammans med Röda Korset och att man jobbar med flyktingar på flyktingläger. Precis. I och med att agroforestry kan jobba väldigt kompakt på liten yta så kan man också i flyktingläger skapa småskaligt jordbruk så att människor som lever i flykt kan skaffa sig ett sammanhang, en sysselsättning men också för att stötta upp matförsörjningen i lägret. Så det är ett sätt som vi jobbar. Intressant att man också kan använda det till det. Men småskalighet, är det verkligen bättre än storskaligt? För det låter ju ganska rationellt och bra. Liksom man tänker, skulle inte de kunna vara liksom ställa om också bli mer miljövänliga eller klimatvänliga? Alltså, är det verkligen bättre med småskalighet? Så jag skulle säga att skalan kanske inte är det viktigaste, utan hur man odlar. Och vi har ju jättemycket storskaliga jordbruk som producerar mycket mat och det kommer vi behöva även i framtiden. Men som vi har sett nu under de senaste åren när klimatförändringarna faktiskt är här, de är väldigt sårbara. Sårbara för klimatförändringar, sårbara för konflikter, sårbara för pandemier. Och jordbruket måste bli mer motståndskraftigt för det här för att vi ska kunna tänka långsiktigt och jobba långsiktigt för matproduktionen. Och ett sådant sätt kan vara att sikta in sig på det småskaliga. Alltså att jobba, odla varierat, precis som Elisabeth sa här. Man är kortare responstid för snabba kriser när man jobbar mer varierat. Och det är ett sätt att producera mat under lång tid då, även när utmaningarna är stora. Och som du sa i början, Inga-Lilla, att över 80% av våra jordbrukare i världen är småskaliga och de producerar över 30% av vår mat. Så om man kan börja där och få de jordbruken att bli mer anpassade, då är ju mycket vunnet redan där. Men sen ska man också komma ihåg att för att vi ska få till en sån omställning så hänger det ju inte bara på hur man odlar. Det hänger ju inte bara på bonden, utan det här handlar ju om kunskap och erfarenhet i många led. Vi pratar jordbruksrådgivare, ekonomer, politiker. Alla måste vara med på banan för att den här omställningen ska kunna ske. Så är det. Ja, men jag håller med Matilda här. Alltså det behövs för att vi ska bli mer klimatvänliga också beslut, politiska beslut och styrning på flera plan för att vi ska kunna ställa om till hållbara livsmedelssystem. Det saknas många regler fortfarande för hur vi använder kemikalier inom jordbruk och livsmedelsproduktion. Hur man ska efterleva dem är också ett stort, inte bara att det finns regler men också att de faktiskt följs såklart. Och hur miljöförstöring ska kompenseras. Mycket av det vi betalar för i affären, där har vi inte med miljöförstöringskostnaderna för i det priset vi betalar. Och då är ju Sverige med, Sida bland annat, också Viskogen är med i olika dialoger där vi pratar med andra givare inom EU, inom FN för att försöka driva fram och påverka och stödja kunskap inom de här områdena och åstadkomma förändring. Och jag vill gärna säga också att vi är väldigt glada på Sida att vi kan stödja organisationer som till exempel Viskogen som arbetar väldigt hårt med lokala organisationer på marken och åstadkommer förändring. Så tack för det.
Ja, kan man fråga sig till slut, vad kan vi göra som ändå inte kan vara liksom hands-on och vara då ute i produktion, matproduktion? Kan vi också bidra på vårt sätt? Och hur i så fall kan man göra som konsument eller så här? Kan ni svara på det, vad man kan själv bidra med? Jag kan börja. Alltså jag går ju ofta till bondens marknad och pratar med bönder. Jag tycker det är ett väldigt intressant sätt att få interaktion med bönder vi har i Sverige. Och sen såklart när vi åker utomlands och tittar på jordbruk och ser hur man odlar i andra kulturer är väldigt spännande att lära sig av dem. Ja, jag skulle säga försök att minska svinn. Som Elisabeth sa, 30% dyker bara rätt ner i soptunnan. Det behöver det inte göra. Så maten finns. Vi får bara lära oss att inte slänga den. Men sen så skulle jag också såklart vilja slå ett slag för biståndsarbete. Sverige gör ett fantastiskt jobb med biståndet och vi måste försöka upprätthålla det i framtiden också för att vi ska kunna få liksom en genomgripande global förändring. Bra. Tack så mycket Matilda Palm och Elisabeth Simmelton för att berätta för oss hur de kan vara klimathjältar. Och för de som har mer frågor så tänkte vi att vi kan vara till er disposition efteråt och möts då i det hörnet där nere. Och tack så mycket för att ni ville lyssna. Tack.